Ja, under vintern som vi har noterat, särskilt nu när det är så kallt, så sticker faktiskt elpriset iväg rejält. Ja, och vi förbrukar faktiskt dubbelt så mycket el nu under vintern som på sommaren. Och användandet väntas dessutom slå rekord i veckan. Och nu när elen är så dyr så varierar också priset stort beroende på när på dygnet vi använder den. Varför är det så och hur kan vi på smarta sätt undvika de här höga elkostnaderna? Det ska vi få lära oss nu. Välkommen säger vi till elprisanalytikern Jakob Jönsson och till energismarte hussökaren Joakim Abrahamsson. Ja, varför är elen så dyr just nu? Vad är det som påverkar? Det enkla svaret är väl att det är det vädret. Vi har en extremt kall vinter som har bitit sig fast i hela Norden och hela norra Europa. Samtidigt som det här väderleken har gjort att vindkraftsproduktionen har varit väldigt låg. Mm. Men varför blir det dyrare bara för att det är kallt? Då ökar efterfrågan och det betyder att då måste vi använda dyrare produktionslag för att möta den efterfrågan. Så det är hela tiden utbud efterfrågan på varje individuell timme. Snackar vi om rekordnivåer när det kommer till priset? Nej, det gör vi inte. Vi är ganska långt ifrån rekordnivåer. Vi kan räcka med att gå tillbaka till 2018-2019 för att se samma priser som vi har nu. Mm. Men klart dyrare än bara för någon månad sedan. Jag tror att kanske var det som har gjort det här året lite extremt. Att vi hade väldigt låga priser, rekordlåga till och med förra året. Och sen helt plötsligt så har vi väldigt höga priser. Så skillnaden sticker iväg så mycket. Ja. Jag var inne på det att priset varierar sig också över dygnets timmar. Vi har en grafik som förklarar och visar just det. Eller visar, du får gärna förklara varför det sticker på morgonen och kvällen. Ja, det här är ju precis det med utbud och efterfrågan i varje individuell timme. Och det som driver det här är framförallt beteende. Och på morgonen när väldigt många går upp, ska koka kaffe, duscha, fixa frukost, så går priset upp. Sen faller det tillbaka något och sen har vi en till topp sen på kvällen. När man kommer hem från jobbet och ska laga mat, diska, tvätta. Så väldigt efterfrågestyrt är vad vi kan säga där helt enkelt. Liksom ja. Att när allting slås på, då sticker det iväg. Så konkret, då, hur ska man tänka? Ja, det första man ska tänka på det är ju att försöka spara energi och antalet kilowattimmar som man förbrukar. Och det man ska tänka på det är uppvärmning till exempel. Är det så att man har direktverkande el så ska man försöka byta ut det. Och det finns ju två olika vägar, luft och vattenburet. Mm. Och när man väl har fixat uppvärmningssystemet, då man kan ju spara upp till 80-85% på bara uppvärmningen. För detta upptäckte du när du flyttade till huset. Oj, stämmer. El är en post som sticker iväg rejält i budgeten. Ja. Så då bytte jag ut till vattenburet med bergvärme och sparade ungefär 85% på uppvärmningsdelen. Mm. Vad innebar det i kronor? Totalt sett så har jag sparat ungefär 35 000 kronor av 45 000 kronor. Så jag har 10 000 kronor kvar i elbörsen, om man ska säga, som jag måste betala. Mm. Per år? Ja, per år. Stämmer. Bra sparat. Duktigt sparat på den. Inte minst. Vi har också grafik på vad det mesta av energin går åt till. Och som du säger, uppvärmning är den enskilt största posten. Sen har vi varmvatten som också är en stor kostnad. Ja, det här är grova siffror. Uppvärmningen i ett gammalt hus kan ju ligga mellan 50-70% och då minskar de andra posterna lite grann. Okay. Men varmvatten det är ju definitivt en stor post och det är det som är absolut jobbigast för värmesystemet att producera. För man ligger så högt upp på effektkurvan. Mm. Så sparar man varmvatten så sparar man väldigt mycket. Så snålspolen med munstycken. Och försöka och kanske inte duscha de där 20 minuterna i duschen och klänga fast vid duschslangen. Snabbt in, snabbt ut. Ja. Exakt, snabbt in, snabbt ut. Gunde Svan, han körde det. Och sen är det hushållselen. Och där finns det ju väldigt många åtgärder att göra. Det känns som vitvaror är en stor... Vitvaror, och då ska man ju definitivt tänka på vilken typ av märkning som produkten har. Och så många plus som möjligt på slutet, då är den energieffektiv. Men sen kan man ju till exempel byta ut mot LED-lampor. Och då slipper man ju dessutom byta ut lyskällorna så ofta. För LED det kan hålla upp till 50 000 timmar. Men när vi såg den där märkningen, hur stor skillnad är det om den pekar på A eller C? Om vi kan få den grafiken igen så blir det tydligare. I kilowattimmar. Ja, vad bra det ser. I kilowattimmar så är det inte så jättemycket, men
den totala besparingen när du har, säg, 10 stycken vitvaror. För det här gäller ju allt från tv-apparater till diskmaskin, till tvättmaskin, torktumlare och liknande. Det bygger ju på. Och dessutom så är det ju inte bara... Det blir ju väldigt många källor och de håller ju väldigt länge dessutom. En vitvara, det är 5-15 år brukar man säga att de håller. Det är ju liksom stora grejer. Det lilla, många bäckar små och sånt där. Om jag springer omkring och släcker lampor i rum som vi inte är i, hur mycket ger det? Inte jättemycket, men det finns ju smarta sätt att styra det där så du slipper springa och släcka lamporna. Jag har ju till exempel installerat allting så att jag har allting i telefonen. Så jag kan styra värmepumpen hemma, jag kan styra tv-apparaten och det kan jag göra från fjällen om jag skulle vilja det. Du är ju inte hemma nu, du kan dra ner det på 14. Stämmer, ja. Stämmer. Så nu sänker vi så att det blir lite kallt hemma. Då sparar vi väldigt mycket energi. Men när man väl fått upp värmen, det var ju en stor post vad gäller elanvändandet, så måste man ju behålla den också. Stämmer. Vilka är de vanligaste posterna för att släppa ut värmen igen? Ja, den absolut största är ju att man, precis som när vi är ute på vintern, då har vi en mössa på oss. Och mössan är absolut viktigast. Man börjar alltid uppifrån och ner. För vad händer? Jo, värmen stiger ju hela tiden. Mm. Och det är där vi har mest avgång av energi. Så på med mössan, och det är tilläggsisolering av vinden till exempel, är väldigt vanligt. Och sen får man gå neråt. Oftast till exempel fasadisolering. Det är någonting som är ett större ingrepp på huset. Och det gör man oftast av ommålning eller vid... om man behöver byta ut fasaden, då kan man byta ut fasadisoleringen också och tilläggsisolera. Jakob, du var inne på det här när vi pratade om kurvan över dygnet och just att det är tillgång och efterfrågan som styr. Så ska vi repetera det? När ska man duscha då för att vara som energisnålast? Man kan väl ändå duscha när man gått upp på morgonen. Men man kanske kan värma vattnet som duschen använder tidigare till exempel. Vi gör det på natten. Ja. Dra diskmaskinen på natten och sånt där också. Ja. Många vitvaror har ju en sån här fördröjd start. Så att även om man är hemma och sätter på disken på kvällen kanske man kan sätta fördröjd start ett par timmar framåt. Och då så man undviker de pikarna. Mm. Mm. Och vad tror vi kort om elpriset nu närmast det kommer fortsätta uppåt? Nej, vi kommer nog inte fortsätta uppåt. Men vi får nog ett par veckor till kanske. Vi får de här lite högre priserna. Mm. Men sen verkar det som att... temperaturen kommer gå tillbaka till det mer normala och vi kommer gå tillbaka till mer normala priser. Mm. Tack Jakob och Joakim för att ni kom med dessa råd till oss. Tack. Stort tack. Tack. Tack.